stunned it. I never walk away. Kill him. Take a bit. Kill the bear. Kill the bear. Good penalty. Where's the spring now? Where's the spring now, Lama? Where's the spring now? Quit, mate. Quit, zombie. Where's the spring now? Spring now, right? Antique dagger. Not Ixa, boy. Switchblade. It's not put on there. It's on store, it's on store, it's store. Yeah! I have a city! Stuck in. Come on, come on, baby. Pass, bring your leg. Come on, Higgins. Yeah! How good is that? How good is that, baby? Pass, take your leg. Higgins, come here. Boss, get the guns out. Boss, and I. Can you hear me? Can you get it? Can you get it? Can you get boss? How many of those are? Boss, and the boss are. Can you get boss? Ah, sweet steak. Come on. Come on. Yeah, come on. Boss. Come on. No! Ah! You're a bastard! Can you fight? Bossen vann. Bossen vann. Stoned boss. Boss stoned. Han vann. Han vann helt enkelt. Så den där switchblade, han dog inte. Switchblade på honom, han dog inte. Bra snart, så var det. Stark, bra. Ja! Så man tar, jag vet hur det laddar, laddar. Musket var det alltså. Där. Stånd. Stånd musket. Musket stånd. Skydda mig här. Stå här. Här kan jag skydda mig. Här är min stycken. Spring inte iväg. Ja. Musket. Stop musket. Varum. Se här är musket eller inte. Musket. Ja. Musket. Haha, roligt. Snabbare.
Dom de Brenner. Cuídame, Alejandra, cuídame ahí, Navarra. Así te sale, cuídame, cuídame, cuídame. Los Friendly Brothers. Ahora bien. ¿Cómo es que Boston? Boston. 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 Musket. Spara lite på mig också. Spara lite på mig också. Så är det bara. Spara lite på mig också. Så här också. Jag har också en stäng av sig själv. Kommer upp där. Vill se om det inte. Ska jag göra det med? Fan också. Jag får ingen gubbe alls. Jag bara sitter här och väntar. Jag sitter och väntar här. Jag då? Stånd. Ståndgubbar. Snopp, stånd. Kuk. Sex stycken kills. Ja. Stånd är för mycket. Ja. Fyra krigen. Firework launcher. Annan är firework launcher. Ståndat. Ståndet ståndar. Gubbar här borta. Snipe on. Snipe on. Snipe on. Snoppstånd. Kommer bussar också. Bussar här också. Roligt. Trevligt med bussar. Bussgubbar också. Och här händer det grejer. Får jag få ett gubbar? Spara lite mer också. Spara lite mer också. Bossen dog direkt av ett skott. Bossen dog direkt. Spara lite gubbar med också. Och det är ett skott bara.
Bossen och hans. Ja, bossen har ju hans. Ta sniper. Använd sniper. Du har en sniper rifle. Ta en sniper. Där. Duktig. Och klockan mycket. Så. Hoppar för mycket. Hopp, snopp. Snopp. Hoppar för mycket. Jag ramlar ner. Kom in här. Det här har vi. Kom in hit. Gömma sig här. Stompa in. Gömma sig här, snopp. Kom, ta mig då. Stålgubbar. Trycker för mycket på knapparna. Lalalalalala. Var är helikopter? Kom nu. Här har vi. Här har vi. Här har vi gubben ut. Gubben har flugit ut. Stopp inte kring. Gubben har flugit. Där är gott här. Kom igen. Ja. Helikopter. Waha! Stånd. Vilket som helst. Lyckträff. Rakt i maskineriet. Snabbt stånd i maskineriet. Stopp. Rakt i maskineriet. Pang. Här steg jag. Jag vill gå plats. Vad är det för mig? Vad är det för mig? Och ställer för mig. Nu. Du har min gubbe. Stopp. Bossen kommer där. Han är odödlig. Men det kommer att lägga in och ligga där så lite här.
Du stänger dörren. Du går där! Fan! Jag ramlar ner. Jag börjar svinga. Stångning. Bossen. Oh! Det var bossen. Och jävel. Åh, vad så var. Stopp. Vad är det för living så här? Stopp. Vad är det? Det går inte det. Lätt stjärna. Oj, det kommer bli också. Får jag lite gubbar? Gubbarna springer iväg. Ja. Stopp där. Stopp. Det här är bara den här. Double action i volvet. Fan, hur är det som står den då? Fan, står den jävlas! Vad är det? Skallen av. Skjut och gubbe är det. Han dör det. Han dör på det. Dödsgubbe är det. Fitt gubbe är det. Nej. Det sköter honom. Vad var det?
Dove è che è? Il boss. Il boss è. Ne sta. Stop. Ne sta. That's the but that's doesn't. It's not fucking threatening. Stone that. Stone that. Best stone. Spondalos. Spondet kvickstå. Spondet. Vær. Sono di qua. Ah ah. Sono di qua. Sono. Certo. Spondiamo. No. Dödsdörr. Men skjut då! Skjut då för fan! Du ska skjuta med det. Vad tror du med? Du ska skjuta för fan. Du ska skjuta. Skjuta och skjuta och skjuta ännu länge. Fan, du skjuter mig alltså. Pistolen. Pistolen. Bring it up! Then. Now I'm gonna grab a pistol. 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 Survivor, grab a pistol. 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 Grab a pistol. Jag kör och la pistolen. Det är en spännande spänning. Spänning. Mer spänning va?
Somnade höst. Klockan 2:30. Robin. Stigons, Proximus. Navy revolver. Det var som en pistol ens länge. Det kommer ner här, det kommer ner. Fan mina gubbar. Fast mina gubbar. Mina gubbar. Keo Perry gubbe. Golden gun. Ah! Oh! Buster flög över det. Ta bussan. Bussan flög över det. Bring them. Här fuckar vi upp sig. Här fuckar vi upp sig. Här fuckar vi upp sig. Jag ser att jag kommer på. Saga mig bra. Miss! Missa mig. Boss gubbe. Där. Miss. Miss me. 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 Miss me
Lucien. Aje! Tak si nie wgodę. Tak, nie mamy. Come va? Ha, come va stai? Up, pusher. Springa! Come va, spring! Spring! Run away! Come here, baby! Come here, baby! Come here. You can do it! Who's lost it? Go, baby! Twal. Happy summer. How do you get spring here? Look at her. Spring look. Spring good. Molotov. Cast a Molotov from. Stone that. Cast a Molotov from. K.O. Perry Gibson. It's got in the wrong. Don't let down. My name is Bond. Yeah, it's Bond. Scaramanga, I'm going now. Scaramanga, I'm going now. But it's got K.O. Perry pistol. K.O. Perry pistol. It's got the wrong. My hands. Kingston. Haha, come on. Who's that? Who's that? He just come out. Stone the bus. Bus and floor head. Pinger. Stone the bus. Bus stone. Stone the bus. Good balance. K.O. Perry pistol. Pistol, right. Escort the run. The best Scott. Golden down. Från den här av uppladdningsfilmen. Bara ett skott med golvet där. Golden gun. Let's lose.
no go legal. Woohoo! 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 Come on. That's the sniper, sniper. Sniper will go. Sniper.